teckningen i egen zon. Men det fanns tydligen lite tid till. Här får vi undra när man tittar, om man vill titta på för hög klubba. Eftersom Skellefteåspelarna var direkt framme hos huvuddomarna för att påpeka hög klubba. Men det är ju absolut inte. Står och samtalar med domare Jon Tobias Björk och Linus Ölund. Ja, undrar om det är det man snackar om. Han kommer att ringa. Det är ju skumt.